Burger King, Max, McDonalds. Vilken är godast? Let's find out. Burger King, Max, McDonalds. Finns i hela landet, vi har käkat dem genom alla år, vi gör det fortfarande. Vi recenserar inte snabbmatsburgare, just för att det inte är ett hantverk. Men det är många som frågar vilken vi tycker är godast. Det var därför vi slängde ut en fråga i sociala medier. Vilken är signaturburgaren från respektive ställe? Vi har beställt dem, vi ska testa dem, nu kör vi. Yes. Då börjar vi med BK. Kungen. Ja, Burgarkungen. Burgarkungen. Inte förväxla med en annan burgarkung. Jag har ju en god relation till Whopper, som jag brukar säga. Som jag alltid brukar prata om. Fan vad lustig ton det blev, va? Nej, men jag har ju en ganska god relation till Whopper. Det var det första köttet jag åt. Jag var 15 år gammal. Jag har sagt det många gånger, men jag hade ju magknip i 2 dagar efteråt. Men sen åt jag en till. Okej, beställt in 3 stycken Whoppers. Ja, och det ska ju sägas där, vi gjorde ju som du sa Marcus en omröstning vad som var signaturburgaren på Burger King. Och Whopper vann ju med 85% av rösterna. Vilket är överlägset mest av alla andra, vad säger man, fast food-kedjor. Verkligen. Jag kan ärligt talat erkänna att jag skulle inte kunna komma på någon annan burgare än Whopper. Alltså såhär, nej, när vi gjorde enkäten för att ställa frågan så var det fick jag gå in på sajten och kolla. Precis. King tydligen. Jag gillar vad Whopper har gjort med sin branding senaste åren. De har gått bort med 70-tals grejer, estetiken med mjuka former och mycket brunt. Här kan vi ta lite klipp på hur det ser ut inne på restaurangen. Det är verkligen 70-tal all in just nu. Men man behöver inte klippa in så mycket bilder för det ser exakt ut som på bilderna här. Alltså, ja. Alltså det är ganska... Man har ju snackat om det i hur länge som helst, men det är så här burgarna ser ut. Det är inte så på reklamerna liksom. Nej. Men det är ju samtidigt en superklassisk burgare. Liksom. Den doftar alltid likadant. Ja, ja. Det här... Men Whopper doftar väldigt distinkt. Jag tror att det är någonting med den här såsen de har. Jag gillar det. Men köttet ser... Det är wobbly alltså. Ska vi bara äta? Ja. Är det man gör? Ja, precis. Hur äter man en sån här burgare? Är du lite rädd? Man är bestick. Åh nej, det är inte grovmalen. Men alltså det är 2 tomatskivor som är liksom... De ligger sallad, en lock liksom. Det är ingenting under brödet, under köttet. Nej. Det är ingen fara. De har ju rostat brödet fint, det är pickles, det är någon signatursås och någon majo. Men någonting jag tycker är häftigt med de här burgarna är, det är ju verkligen sån här, om man säger så här, det är ju tusentals människor som jobbar på den här burgaren för att ta fram den här burgaren. Verkligen. Genom hur många år som helst. Verkligen. Så man tittar på, det är ju nästan ingenjörskonst. Hur de kan få ut den här burgaren typ likadant på hur många tusen ställen har de i världen? Ja, men verkligen. Alltså det är ganska coolt om man tänker det på det sättet. Får vi se hur den smakar också. Precis. Vi kanske inte ska kommentera stekytan. Men... Ja. Den har ju någonting. Den här grillade tonen som köttet har, det har ju ingen annan snabbmatskedja. Nej. Så jag gillar det, smakar tonår. Ja, men den luktar precis som man minns den. Den smakar precis som man minns den. Ja, doftar och luktar precis. Smakar precis som man minns den. Jag köper att tonåriga, jag tyckte att det här var jävligt gott. Det är väldigt lite burgare. Det smakar ju, det är någon slags stafsig macka. Exakt så. Det är något annat för mig nu. Det här är liksom... En köttmacka. Det är en snack med. Det är ingen liksom måltid, jag vet inte. Men jag vill bara ge dem credit för det. Väldigt fräscha grönsaker. Bra krisp och allting. Alltså det är schysst. Där fungerar jag on the go. 100%. Men man ska inte förvänta sig något revolutionerande. Vem gör det när man går till Burger King i sig? Det var dumt sagt. Men det är bra pickle tycker jag. Det är bra syre. Alltså det är schyssta smaker. Men det svaga punkten här som ni också kommer säga, det är ju köttet. Ja, givetvis. Såklart. Men jag vet inte hur mycket i detalj man går in. Vi kan inte göra en vanlig recension. Men... Nej men absolut. Brödet är lite tråkigt. Köttet är jättetråkigt. Men alltså det är ganska gott. För vad det är. Den här kostar 61 spänn. Vilket är... Den är mellanklassen av de 3. Okej. Så det är... Ja. Jag vet inte. Hur stor är köttpucken? Vet du det? Det kanske man kan klippa den in. Är...
Jag löser det i post. Nej, men jag tänker det är 113 gram. Ja, det kan ju vara det. Jag tror det. Ja. Ja. Ja, Ska vi gå på nästa? jag tror det. Let's do it. Bra. Vi ses. Happiness inside står det på den här lilla... Ett Kinderägg vi har framför oss. Ja, precis. Kan man det på andra sidan också, det gör. Ja. Ja, Max. Och här var det ju inte samma klarhet när vi hade omröstning. Vad är Max signaturbörjare? Tvärtom. Ja. Ja. Och vi hade ju den diskussionen för att när vi pratade om BK så sa ju alla självklart Whopper, men när vi pratade internt så var det nästan lite svårt. För vi hade inte heller en självklar signaturbörjare från Max. Nej. Den som vann fick inte ens majoritet, eller hur? Jo, den fick 54%. 54, men det var ju på... Verkligen, ja. Ja. Och det var ju många som tyckte originalbörjan och många som tyckte Max-början. Och sen Frisco vann ju i slutändan. Men ja. Ska vi köra? Ja, Vi kör. det tycker jag. Fiskedags. Ja. Det svenska bidraget. Också en sån här reklambild här. Ser precis ut som på bilden. Ja. Man ser ju direkt att det är Max liksom, med det här brödet och så. Ja, men Frisco-brödet är ju känt och Men liksom om Burger King-burgaren luktar specifikt för den här rökgrejen, eller grillgrejen vad vi ska kalla det för. Den här luktar ju sött vetebröd. Den här luktar av Frisco-brödet bara. ja, jag kommer ju säga att Max är ju alltid lite sötare. Alltså deras såser är sötare, deras bröd är sötare. Och den här har ju då kött, ost, tomat, lök, sallad och en Frisco-sås tror jag att det är. Ja. Just det. Och den är väl ganska söt i sig, Frisco-såsen här för mig. Det var länge sedan jag åt på Max, måste jag säga. Men ja, Vi kör. skål. Smakar ju helt annorlunda mot Burger King alltså. Ja, men det är ju en sötma som bryter igenom direkt. Det är ju i såsen främst. Om i förra början att det smakade av löken och pickelsen och salladen och majon. Här smakar inte så mycket av någonting tycker jag. Alltså det smakar ju bröd och sen så lite grejer i bakgrunden om man ska säga. Mer brödigt, sen lite av baconet. Bacon? Bacon. Ja, jag har bacon på min. Har vi bacon? Titta, det är bacon på den! Jaha. Wow. Där jag började äta var ju självklart liksom där det inte var bacon. Alltså, Jag vrider lite på den. jag uppskattar att tomaten är liksom tunnare skivad här liksom. Men samtidigt med det sagt, det är ju ingen krisp. Det är nästan så här mjukt är det inte heller för det är ganska stum puck. Så det blir liksom ganska mjukt bröd, sen stum puck och sen biter man igenom. Men det är ju inte pucken som jag vill ska ge texturen i början. Nej, inte riktigt. Och samma sak här, det är ju köttet som är den svaga punkten liksom. Har vi en pris... Ja, vi pratar om att köttet inte är 100% kött och 75 spänn dyrast. 75 spänn och inte 100%. Kött. I potatis, mjöl och sånt. Ja, det kan vi nämna. Och elefanten i rummet är ju, det är ju inte 100% kött i pucken. Nej. Det är ju lite potatis och sånt i va? Men då är det den dyraste av dem vi testar då. Den här kostar 75 kronor. Och ja, Då hade man kanske förväntat sig 100% kött. lite så. Och så, de gånger jag käkar på Max då är det ju sides jag tar. Eller så tar jag ju deras vego-alternativ faktiskt. Vego-alternativ, de är väldigt duktiga på vego-grejer. Så det måste man ju säga, men det här var, jag vet inte. Ja, men jag har ätit mycket på Max, men de senaste 10 åren har ju varit deras vegogrejer. Så att det gör de ju riktigt bra. Köttburgarna kanske inte lika bra. Nej, den här var ganska ledsen faktiskt. Ska vi hoppa över till nästa? Jag tror det. McDonk. Sist men inte minst så har vi ju då McDonalds. De som i mitt huvud har funnits längst här i landet. Jag vet inte om det är sant med tanke på Max historia och sånt där. Men liksom, när jag började åka in till stan som tonåring så var McDonalds allt i min värld. Så det här har jag sett fram emot. Plus att Big Mac är en favorit. Om ni följer mig på Instagram så har ni sett mig käka Big Mac där flera gånger. Jag sparar de stunderna för mig själv. Jag är taggad. Du är taggad? Ja.
Big Mac alltså. Jag var alltid mycket fiskille, men Big Mac vann med 75% av omröstningen. Så... Det var den du fick nu. Nej, men det var som det. Ja. Jag fick den som hade legat längst ner här, ser jag. Jag gillar förpackningen. Jag gillar att det ser ut som en burgare. Ja. Jag tycker att det är Lite gulligt. lite kul. Det är fint. Det är väl världens mest sålda burgare också, tror jag. Det är, Ja, men det är bra. Det är inte orimligt att det är världens mest sålda burgare. Ja, detta är världens bästa sålda burgare. Spännande. Och nästan halva priset mot Maxburgaren. Just det, den var 39 spänn kostar den här. Den kostade faktiskt 35 spänn för några månader sedan vet jag. Men Okej. de har höjt priset lite grann, men under 40 kronor är överlägset. Ja. I alla fall om jag jämför med de andra. Alltså nästan halva priset. Och i och med att det är en Big Mac så får man ju en extra brödskiva så man blir mer mätt för pengarna kanske. Ja, Precis. den är ju unik liksom, på många sätt. Just med extra bra skivan och liksom... för de har bara ost på botten. På botten av bottenpucken. Just det, under bottenpucken. Det är lustigt det där. Sallad, Big Mac-sås. Pickles. Den hemliga Big Mac-såsen. Ja. Ja. Det var ju snacket när man var liten. Vad är i Big Mac-såsen? Ja. Och det är fortfarande en snackis på YouTube. Ja. Så det är, vissa saker gör vi väldigt rätt. Men Mycket sallad, ni har mycket sallad som rämnar ut. Ja. Det hör till liksom. Ja, det är en del. vi kör. Efterrätten. Det smakar Big Mac. Jag tycker att efter att ha ätit de andra så tycker det smakar weird. Ja. Jag vet inte om det är så många olika typer av smaker. Alltså picken är så salt. Och den här Big Mac-såsen som är... Den är söt. Ja, nästan lite kvalmig skulle jag säga. Ja. För den är ju inte söt på samma sätt som macsåsen liksom nästan är sockersöt. Men den är fortfarande väldigt söt. Såsen och pickelsen är ju det som sätter smaken på det här i stort. Tillsammans med det söta brödet. Köttet smakar inte jättemycket liksom. Köttet smakar vatten. För mig som gillar Big Mac så jag blir jätteglad när jag sätter tänderna i den här och känner den här väldigt tydliga Big Mac-såsen. Om man inte gillar den, då förstår jag att det här är inte alls någonting. Nej, men jag har ju gillat Big Mac även om jag också är uppvuxen på McFeast och att man la pommesen i början. För det var mitt lifehack. Men som sagt, jag gillar det här i grunden, men jag vet inte om det är just efter Maxburgaren och Whoppen att det är väldigt speciella smaker och den här blir lite, jag vet inte. Jag tycker att när jag åt bara köttet på de andra så smakade det någonting. Men jag tycker inte det smakar någonting alls. Men det smakar vatten. Ja precis, men man bara tuggar, det är en annan konsistens bara. Däremot den här är ju väldigt mycket nostalgi också. Liksom. Det är den. Och den luktar ju Donken. Och liksom... Ja, de har ändå sitt bröd och liksom det är inte brödet vi växte upp med. Men det är ett bättre bröd nu. Men brödet är faktiskt ganska trevligt. Alltså när jag tar bara en tugga av det så är det hade kunnat rostas mer, men det är mjukt och fluffigt ändå. Ja, och Frisco-burgaren, eller Frisco-brödet. Där smakar ju brödet väldigt mycket. Här märker man inte riktigt av det på det sättet. Det är väldigt neutralt och trevligt liksom. Tänk vad långt vi har kommit i Sverige med hamburgare. Men alltså, det är inget hantverk. Och jag är väldigt sällan, vi brukade kalla det för vuxengodis när vi startade Burger Ut. Snabbast burgare som vuxengodis. Man blir lite sugen på det ibland och så käkar man det och sen är det inte mer med det. Jag blir inte så jättesugen på att äta det, men jag äter ibland. Alla tre faktiskt. Men det är så långt ifrån det vi recenserar. Ja, och som du säger, alltså, när man väl är sugen, då är man ju också ofta sugen inte bara på en snabbmatsburgare, utan man är sugen på en Whopper eller man är sugen på Big Mac, man är ju sugen på den specifikt. Och då är det ju bara det som kommer scratch that itch. Och ingenting annat kommer. Men på samma sätt, så fort man har ätit den så blir man lite så här, jag är inte sugen på det igen på ett halvår. Liksom. Ja, men att det, ja. Man fyller på nostalgimätaren. Ja. Och som jag sa, men när jag väljer Max, då väljer jag ju alltid det vegetariska. När jag är på, okej, jag är inte så ofta på BK, så där vet jag inte ens vad jag väljer. Donken, så McFeast är ju min liksom. Men också cheeseburgaren kanske mer, för att det är mer ett snack än någonting annat. Så att,
Ja, jag har en existentiell kris just nu. Jag sa, det är så. Ja. Du är där. Jag är där. Kul. Är det första gången i Burgerdudes historia du har det, eller Precis. har du haft det flera gånger? Jag tror att det är första gången i Burgerdudes historien jag har det. Jag har haft det väldigt många gånger om annat. Men Ja. om burgare så är det första gången som jag liksom internt har ett krig. Ja. Spännande. Vad säger ni? Ska vi utse våra vinnare? Ja, men det lättaste är väl att vi bara rangordnar våra och så får vi sammanställa det på något sätt fint grafiskt i bild. Vågar vi göra det framför kameran? Ska vi köra varsin topp 3? Jag kan säga... Men kan inte alla säga typ Den tredje bästa. plats och så Ja, bara gör okej. så att det blir Ja, lite... ja. Just det. Eller, ja. Kom igen. Ja, tredje plats. För mig, alltså... Jag var inte med på bild när vi käkade på Max. När jag käkade den efteråt, det smakar ju Sibylla-burgare och det är inte så mycket för mig, tyvärr. Jag sätter Max som 3. Köttburgare. Det är nog samma tredje plats för mig. Och jag har alltid sagt att Max är bäst. Men just den början. Det är väl kanske det, så friskobrödet gillar jag inte så mycket. Vi testade det i vårt gamla brödtest på YouTube för hemmabruk. Och liksom det är ett gammalt bröd. Ja. Det hör inte. Nostalgi på fel sätt. Ja, lite så. Smakar barn på fel sätt, tror jag. Och jag tror att de är inne på någonting som är ganska intressant. För att jag har ingen nostalgi till Max alls. Och i mitt tycke så var ju Max liksom ett par nivåer under de andra. Just för att det är inga, jag tror att det är det. Att det är inga smaker jag känner igen och inga smaker som jag har liksom starka saker till. Eller starka minnen till. Så Max, 3. Mr Cameraman, vad tycker du? Nej, jag håller med. Tredje plats för mig också. Den var... Jag vet inte. Alltså, på något sätt kan man acceptera smaken, men texturerna var också riktigt tråkiga. Liksom. Jämnmjukt. Det som gav textur var ju köttpucken inom kaninöron. Men den är nästan lite frasig. Exakt, frasig. Ja. Äta frigolit. Nej, alltså det var bärsigt. Max, ni fick bronsmedalj. Men jag tror att om vi skulle göra ett vegoburgartest, vilket vi nog ska göra i framtiden, så tror jag att de ligger mycket bättre till. Där kanske de vinner liksom. Så att... Men nu är kameramannen här, men de lägger sig krut på något annat och det vet vi ju. Det är ju Vegos sortiment. Ja, men de har, alltså de är din... Hade omröstningen, hade någon sagt ni måste, om alla 80% hade sagt ni måste äta en vegoburgare på Max, då hade vi gjort det. Men det gjorde ni inte. Just det är fel. Det är fel. Tack för att ni tittar. Så silvermedaljen då i snabbhetstestet. Ursäkta, ska jag ta ett bett av... Har du inte gjort det? Nej, går jag på nu. Ja. Innan du röstar här. Visa rumpan på kameran. Där ligger över axeln, titta också. Senpai. Big twerk. Titta på mig. De gillade ju min rumpa i Nashville-videon, så då ska de väl gilla deras rumpa nu. Det är dags. Ja, just det. Ösesekt med smält ostron. Visa laxen. Laxen. Visa laxen. Visa laxen så får du glass. Nej. Ja, vad äckligt. Ja, lite den grabbar laxen på. Rimmar. Nej, jag har lax. Precis. Kom fram till kameran. Jag har bestämt mig. Cool. Okej, silverplatsen då. Ja. För mig är det Big Macen. Jag tycker att det var lite hugget som stucket om man ska vara helt ärlig, men jag tycker att den smakar tillräckligt mycket nostalgi liksom, för att det ska vara bra. Ja, men hade vi testat McFeasten, då hade ju den vunnit för mig. Men det här blir en silverplats med. Det blir det. Och Väldigt hjärta. precis, trumvirvel. Nej, Burger King är andra platsen för mig. Det här är ju, som jag har sagt tidigare i den här videon, det här är någonting som jag brukar beställa ibland för jag blir jättesugen på Big Mac då och då. Och då beställer jag en extra sås och extra pickles för att det är det jag liksom vill åt. Så Burger King är andra platsen för mig. Och jag är team Marcus där. Jag tycker Burger King är på plats 2 och Big Macen vinner. Så det är 2-2. Spännande. Ja, och då blir det liksom ganska uppenbart vilken som vann. För mig var det Whopper. Den smakar som den alltid har gjort. Och jag har en nostalgi-twang på den liksom. Jag kan bli sugen på Whopper.
Den doftade precis som jag ville att den skulle dofta. Och det roliga för mig är att jag gillade inte hamburgare som barn. Verkligen inte alls. Och... What? Record scratch. Men så att när man gick ut och åt liksom som barn och det fanns en Burger King var det som fanns närmast där jag bodde. Så att jag vet att mamma brukade beställa en hamburgare utan ketchup, utan pickles, utan kött. Så att det var typ en ostskiva och bröd. För att det var ju Burger King och jag hatade den här fake grillsmaken de hade. Men det är ju den som på något sätt vinner nu också. Jobbigt för dig. Så att jag sitter här och är tyst nu och bara tänker över hela mitt liv. Precis. Och jag repeterar. Big Mac, #1, Ichiban. Ichiban! Ja. Jag vet inte om jag ska få motivera det mer. Nej, men det är lustigt för att din motivering varför Whoppern kom 2. Ja, du pratade om Big Macen. Ja, okay. Big Mac vinner för mig. Whoppern har mycket nostalgi i sig, men det är inte samma grej. Jag känner så här, det här påminner mig om när jag var 20 och bodde i Karlstad och pluggade på högskolan. Men det är samma här, för när jag äter Whopper så tänker jag på när du var 20 bodde i Karlstad. Ja, precis. Nej men ärligt talat, det är lite som Tobbe varit inne på. För mig är ju båda två har mycket minnen kopplat till sig. Båda två smakar mycket uppväxt. Men här och nu när man liksom testar båda sida vid sida, jag blir mycket gladare av att äta en Big Mac än av att äta en Whopper. Så att det var kanske därför jag vände på motiveringen. En Whopper för mig är mycket bättre än en Max, men det är liksom inte lika roligt som en Big Mac. Jag förstår. Ja, så att det är ju 2-2 på vinnaren. Eller vad säger motivera ditt svar, Linus? Berätta om Big Macen. Kom in i bild! Nej, jag ska inte... Lägg det på bordet. Hej, hallå, jag är inne i bilden här. Jag står här bakom. Nej, jag tycker... Vänta, jag kan inte komma handen i halsen. Nej, men jag tycker att Big Macen har en bättre helhet faktiskt. Det är det. Jag tycker Whoppern har större styrkor. Jag tycker liksom både salladen, tomaten, nu är det ingen tomat i Big Mac, men alla tillbehör i själva burgaren är mycket bättre än Big Macen, men som helhet Big Macen. Alltså det är ingenjörskonst återigen. Jag tycker allting hör ihop så himla schysst. Och det är väl lite nostalgi, även om inte jag är ju från landet. Jag växte inte upp med någonting av det här. Det var ju bara potatis och köttbullar liksom. Men nej, Big Mac skulle jag säga. Den tycker jag, det känns mer som en burgare också för mig. Så det blir det. Accepterar juryn det här svaret? Det gör vi, men vi har ingen vinnare. Nej. Eller vi har 2 vinnare. Det vi har lärt oss är att vi inte helt håller överens om det här då. Vi håller inte med. Jag håller inte med dig. Jag tycker annorlunda faktiskt. Ni tycker att vi är jätteöverens. Men det är lite roligt när vi käkar hantverksburgare. Vi brukar skämta om att vi är en hive mind. Vi har exakt samma åsikter precis. Men så fort man bara byter ut den mot snabbmatsburgare, alla bara okej, every man for himself. Var det upp och ner, ingen aning. Så, men det ser man också med typ tillbehören, liksom pommesen och sånt. Det är verkligen helt olika smak på just det i snabbmatstänket. Det är kul. För det här låter absurt, men jag har tappat referensramarna inom det här segmentet. Jag vet inte riktigt hur en sån här snabbmatsburgare längre ska smaka. Vilket säger en del om hur burgarklimatet är. Jag har ju bara käkat hantverksburgare sedan 2012. Men det kanske är mest en lite Stockholmsfokus att säga så. Tyvärr. Det är därför vi gör det här. Ja, precis. Men jag tycker det var jätteintressant med priserna. Jag tycker att 39 spänn för en Big Mac är ju liksom... Det är en helt annan grej. Då kan jag tänka mig att käka en Big Mac. Alltså, men det är lite så. Alltså, jag vill inte pröjsa 75 spänn. Nej. För bara början. Det är billigare på Mr. York. Liksom. Alla rätter kostar 67 spänn. Bastard säljer ju liksom en 69 kronors burgare som är någon double cheese eller sånt. Hellre det. Alltså. Och sen när man går upp på menyn och allting kostar runt 100 spänn. Alltså, snabbmatsställena spelar ju liksom... De behöver verkligen finnas där när man är superhungrig och har bråttom. För det är aldrig någonting jag prioriterar. Nej. Nu är det här en större diskussion än kanske bara för den här videon. Men de kanske inte ska röra sig mot
lyxsegmentet på det sätt de gör. De gör ju liksom mer och mer avancerade och dyrare burgare. Men då kommer ju de upp i samma prisklass som de andra fast casual som du nämner. Och jag tycker att det är jättekonstigt. Jag tycker att det där är verkligen någonting jag vill utforska. Här på kanalen med er liksom, och käka burgare och jämföra. Kanske typ vägg i vägg. Alltså, vad får man för 120 spänn på båda ställena? Liksom? Precis. Eller på alla ställen. Ja. Och sen finns det ju mer. Det finns ju Frasses, det finns ju Sibylla och sånt där. Ja. Men nu körde vi de 3 stora liksom. De 3 jättarna liksom. Just för att det också är enklast. Absolut. Vi körde takeaway. Alla klarade takeaway påsen, liksom, de klarade resan väldigt bra. Jag tror jag hade smakat exakt likadant om jag hade ätit på sekunden på plats. Så det har de ju, och det är ju också i och med att, som vi sa, att det här är ett stort maskineri, det har de ju också jobbat med, hur paketering och vad är det som klarar sig på resa och så vidare. Så det är ju någon som har, en ingenjör som har räknat på det här. Tusentals ingenjörer. Ja, det är mer som, under många år. Ja, det är fler ingenjörer som jobbar på Big Mac än nya Slussen. Det kan jag säga. Ja, helt sant. Boxpot. Ja. Men nu har vi ju testat signaturburgarna som ni valde ut. Men vi vill ju också testa det här snacksalternativet vi pratat om som cheeseburgarna är, som många också tar lite i farten. Precis. Så hur billigt kan vi komma och hur gott är det? Ja, och vad kan vi få liksom? Så nästa avsnitt, det blir en liten genomgång av liksom ett perfekt litet snackspaket. När man har bråttom på en plan till gott. Och snabbast kedja. Vi ses där. Det blir väl ett bra avslut, eller? Jag tror det. Fan, det är nice. Det är alltså där, fan, jag vill ha en podd. Ska vi starta en podd? Vill ni se en podd?